Jag har jobbat på en gård här i Ljusne. Ja, sen den dagen jag fyllde 21. Men tiderna har förändrats här i Ljusne. Att försörja sig här går inte längre så lätt. Wallenberg och Wickman, de har mig i sina klor. Jag måste lämna Ljusne, resa från far och mor, fast det grämer mig. Kompis när jag var liten, men han blev tagen av AMS. Alltså, den här hålan är på tok för liten. Han tog tåget och jag har inte sett honom sen dess. Wallenberg och Wickman, de har mig i sina klor. Jag måste lämna Ljusne, jag måste lämna far och mor. Jag ska skaffa mig ett jobb i Stockholms City. Och just nu kan man inte försörja sig. För alla industrier finns i Stockholms City. Och det nu kan komma sig. Wallenberg och Wickman, de har mig i sina klor. Jag måste lämna Ljusne och resa från far och mor, fast det grämer mig. Det grämer mig. Så när det här tåget börjar att rulla, så är jag på väg mot ett rullande band. Och därför kommer mina tårar att rulla. Jag kommer att darra lite lätt på mina. För Wallenberg och Wickman, de har mig i sina klor. Jag måste lämna Ljusne och resa från far och mor. Det grämer mig, det grämer mig.